Hej på er! Idag tänkte jag prata lite om en fråga som jag ofta får. Folk som undrar om man kan starta var som helst eller om man måste anmäla någonstans först. Och det tänkte jag visa lite om. Här har vi då en flygkarta. Här ska jag förklara lite grann. Eller försöka förklara lite hur det funkar det här med var man får starta och inte. Här har vi Säve flygplats. Sävetornet. Runt här har de en kontrollzon. Och om man vill flyga i Den den. zonen så måste man ha kontakt med dem. Så om jag ska starta till exempel i Kungälv så måste de veta om det. Om jag startar utanför den här zonen så får jag kolla på kartan hur högt jag får gå upp. Då står det 1500 fot här. Så startar jag till exempel här uppe. Så kan jag gå upp 1500 fot. Innan jag börjar prata med någon. Och då är det ju, då får man ju se varandra här då. Det är ju massa andra flygare som kan flyga runt här. Luftballonger och helikopter och allt möjligt som flyger lite som de själva vill. Och då får man ju ha koll på varandra. Är det kontrollzonen är ju mer Sävetornet som bestämmer reglerna då. Det gör man som de säger. Så det här går lite som en trappa kan man säga. Här har man, det är ju för de stora flygplanen här då, att de ska kunna komma in och landa här. Och så här behöver de ju lite, eller de är högre från marken. Så det går ju liksom, ju längre från flygplatsen man kommer, ju högre kan man gå upp. Det är mer fritt luftrum där då. Om man då vill flyga in i kontrollzonen så kan man, om man är skärmflygare till exempel, kan man ha med sig en flygradio. Man kopplar till sitt headset. Så kan man ju då ropa upp Sävetornet medan man flyger och fråga om jag får flyga in till Kungälv till exempel. Man kan även ringa innan och fråga. Men ja, det är ett alternativ. Jag flyger gyrokopter då. Så har jag ytterligare en grej som blir lite mörkt här, men jag har både flygradio och något som kallas transponder då. Och det gör att man får ännu större möjligheter att få flyga i den här kontrollzonen till exempel. För då kan man slå på den så ser de mig på radarn. Och då är det oftast mycket lättare att få göra det man vill i kontrollzonen. Så det var lite om det. Nästa nummer, då ska jag visa hur man flyger en gyrokopter. Ska jag visa hur man spakar och hur man får den att lyfta och så. Så missa inte det. Hej då!